Allt. Hej. Tja. Tjena. Kan jag hjälpa er med något? Nej, vi är... Vad heter det? Fruktbud. Till PH, lilla PH. Vilken studio sitter hon i? Då tror jag att det blir någon missförstånd för att vi köper vår egen frukt här. Ja, nej, men det här är privat. Det är från en kompis. Okej. Okay. Mm. Din kompis? Orup. Orup? Ja. Ja, eller hur? Hallå i stugan! Sätt dig där. Jaha. Försöker Lena P.O. Vart är hon? Jag vet inte. Shit, där är hon. Hon. Vadå, är det dubbelbokat eller vad? Förlåt att vi stör, vi ska du bara... Du måste trycka där. Ja, här. Okej, okay. Hör du mig? Ja, ja, förlåt att vi stör så att det gällde en, vad heter det? Jag vet, kanske lite pinsamt. Det gällde en, vad heter det, skuld. Va? Vad pratar du om? Alltså mannen, vad fan babblar du om? Alltså, jag måste bara passa på att tacka för alla låtar. Så jag tycker du är så jävla grym, alltså. Du vet, bland svenska artister är lätt top 5, alltså. Du vet, när man är så här liten. Tjena, Lena. Alltså, de flesta artister, de bara... Som sagt, du skyller oss lite pengar. Vadå för pengar? Jag fattar inte, vadå? Spela inte dumt, du vet vad det gäller. Det är 100 lax. 100 000? Ja. Vadå, är den här gamla grejen, eller? Vadå för grej? Ja, det var någon som skulle boka mig på fest. Sen jag fattade vad det var för folk så tackade jag nej och då skulle han plötsligt ha något konstigt skadestånd. Är det den grejen eller? Inte fan vet jag, det där låter bara som massa oflyt. Men du vet, så är livet, ibland går det upp, ibland går det ner. Jag är ledsen för det här, fan Lena, vi gör bara vårt jobb. Förlåt. Alltså kan du sluta be om ursäkt hela tiden? Vad fan, ge en break för fan, du hörde vad hon sa, hon har inte gjort någonting. Så du har värsta grupperna, jag svär den här killen typ slicka marken du går på. Vad snackar du om? Okej, jag fattar att någon har skickat hit det alltså, men som du hörde så är jag helt oskyldig. Så att jag föreslår att ni packar iväg. Ni får sticka nu, dra nu, tjuff tjuff. Lyssna på mig, tjuffi tjuffi tjuffi. Så här kommer det funka, du kommer betala till oss 100 lax. Sen kan ni återgå till vad fan ni håller på med för grejer, det skiter jag i, nu. Men jag har ju inte 100 000. Vem går runt med 100 000 på fickan, vadå? Det är klart att du inte har 100 000. Vi lever i ett kontantlöst samhälle. Du ska swisha. Jag har inte swish. Bullshit. Alla har swish. Nima, vad fan? Du hörde vad hon sa. Hon har inte swish. Hålla köften! Hon sa hon har ingen swish. Ge din telefon får jag se. Nej. Fram med telefonen! Ja, men, nej, det tycker jag. Alltså, vadå? Nej. Lyssna på mig, PH. Jag kommer inte säga det här en gång till. Antingen tar du fram telefonen och visar mig, eller så har du himlen precis runt hörnet. Okej? Okay? Ja, det där är faktiskt Lisa Nilssons låt. Va? Det är för fan Lisa Nilssons låt. Du skiter väl i vad fucking låt det! Ja. Fram med telefonen! Okej, ta det lugnt, för fan! Men sluta ljud! Jag har swish, jag har swish! Jag måste ringa banken bara, det går inte att swisha 100 000, det fattar väl du också. Gör vad du behöver göra. Vänta, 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 vänta nu. Hör du massa cash helt plötsligt? Hallå? Det är inte läge nu, fattar du det? Driver du? Varför har du inte prisat? Ja, men vi sa ju på fredag. I en fucking månad, eller? Hallå, jag var först! Driver du? Jag var först! Vadå du var först? Har du någon fucking cash weekend? Driver du? Hör det lugnt, hallå? Jag ringer banken. Lägg ner den där. Men vad fan är det här? Ta det lugnt. Hon ringer ju banken, hör du vad hon säger? Hon ringer ju banken. Kan du bara backa lite? Ja, backa för fan. Det är okej om vi tar en ställ på bara. Jaha, det här är Lena Philipsson. Hej, jag ska börja prata med min private banking-gubbe Urban.